Hej! Nu ska ni få se vilka julkalendrar som kommer att öppnas på Mr. Kjellis julkalender lucköppningen på min YouTube-kanal i december. Den här kommer att öppnas. Min tjejbessis köpte de här till mig för att jag hjälpte henne så mycket även detta år. Den här är från Nix. Den ska öppnas under december. Och den här är hemmagjord. Make-a-on-a-mail-kalender kommer också att öppnas på Mr. Kjellis julkalenderöppning. Lucköppningen. Så den här kommer att öppnas i december. Det blir kul. Ja!